Hallå gott folk! Nu ska vi se, det är lördag förmiddag. Jag tog lite sovmorgon så jag har faktiskt legat och lökat, så det är först nu när klockan börjar närma sig 9 som jag är på plats. Ovanligt sent för att vara mig, men jag försöker lära mig att tagga ner lite. Det kanske inte alltid är så jäkla bråttom, men det är svårt när kroppen säger att det här är kul, nu kör vi. Det jag ska försöka göra idag, det är väl att sätta kapen i Camaron. Akterspegeln här är en gammal dålig, den har jättemycket plast här. Den har en integrerad originalstötfångare som är fastsvetsad i. Och det är sjuka mängder spackel och det ser bara inte bra ut helt enkelt. Så det jag ska göra är att försöka kapa loss den här. Jag vet att den är helsvetsad mot bakskärmen. Så jag får kapa loss först i linje med stötfångaren ute på hörnen, sen strax innanför delningen för baklyset och sen upp. Sen får jag nog helt enkelt slipa mig ner till den flänsen där det sitter. Och det blir tyvärr ett riktigt grisjobb, men jag har ingen annan som gör det åt mig, så det är bara att köta på. Så jag har stagat upp med, jag har bara punktsvetsat fast två gängstänger här som håller karossen på plats. Själva bakskärmarna kommer egentligen ingen vart, utan det är bara för att få lite stabilare. Sen sitter karossen bara fast i chassit med glekos just nu. Men det duger gott. Sen är det ju helt galet. På avrundat 4 veckor är jag snart uppe i 4000 följare. 3800 följare var det i morse när jag tittade och det är ju helt superfantastiskt. Jag vet inte vad det är ni gillar, men uppenbarligen gillar ni det här som är bara en vardagstitt in i en verkstad. Men jag tycker det är skitkul alltså. Det är verkligen en sporre och ja, det är både sporre att bygga och det sporrar att fortsätta göra filmer. Så supertack och kommentarer och likes är alltid uppskattat. Men vi sparkar väl igång den här dagen så får vi se vad det blir. Ja, det ser lite race ut. Nästan som lite NASCAR när det saknas lite paneler och varit ute och sladdat ett par varv. Men någon NASCAR ska det inte bli, så den här bilen ska ju ha en liten panel i bak. Nu har jag gjort den första grovkapningen, jag har ju tagit ur då innanför flänsen, den ska jag sedan slipa ner. Men innan jag börjar slipa så tänkte jag faktiskt försöka rita på, om jag kan, var mer jag ska kapa, för den där biten där ska jag ta lite mer på tror jag. Så jag har ju då en ny panel här. Och det är ju först nu när man då sätter dit den här som man faktiskt kanske inser hur otroligt låg den här bilen är. För om jag håller den här i höjd med där den ska vara, så är det ungefär sådär. Ja, det håller den lite omlott där. Där är ju höjden den ska sitta på. Och då ser ni hur låg den är mot backen. Inte mycket kvar. Men lågt ska det vara. Det är fränt. Tycker jag i alla fall. Finns det någon som kräks på låga bilar? Det kanske man gör av praktiska skäl, men inte av estetiska. Sällan en bil blir sämre av en sänkning. Jag kan nästan däremot säga att en bil blir alltid sämre av en höjning, men det är min personliga åsikt. Jag ska ligga en bit in där. Det är så tråkigt om man kapar fel bara för att man slarvtänkte. Då blir man inte så imponerad av sig själv. I det här läget då så med flit så kapar lite utanför sträckan, och det är bara för att det ska ha felmarginal. Det är lätt att kapa två gånger än att lägga på material. Men det finns lite fel. Då ska det gå. Sen är dammar och ryker betydligt lite mer, och här är det nästan ingen spackel jämfört med de andra ytorna i alla fall. Jag vill bara ta bort den fackliga färgen som ligger där. Försöka hålla bra stöd här då. Thank you.
Det må vara fint att släppa. Här är den här gummimassan som luktar så förbaskat. Vad tror man limma upp hela bilen med? Faktum är att hela bagagens golv, det var en ny ekonomiplåt när jag hade införskaffat den här bilen som satt. Det såg bra ut, men den var inte svetsat på en enda punkt. Hela golvet var så bara limmat. Ja, som ni ser så har jag hissat upp bilen på pallbockar nu. Och det jag ska göra är helt sonika att ta bort avgassystemet, för det är i vägen. Plåten som kommer ner här går precis i där. Det är något som ska byggas om senare. Men, så nu måste jag ta ner det här helt enkelt. Och som ni ser så sitter avgassystemet med två skruvar där. Och så sitter med vevbandsklammer där fram. Så jag tänkte väl visa hur enkelt och smutt det faktiskt förhoppningsvis kan vara att ta ner ett avgassystem. Men vi tar väl in kameran så ni ser lite kanske. Allt på den här bilen är trångt kan man väl säga. Och det blir gärna det när man bygger upp ett avgassystem i golvet. Men ska det vara lågt, så är det. Då hänger jag av första klämman. Och förhoppningsvis den andra med. Lika lätt och smidigt. Det som är skönt med vevbandsklämmorna är att man har inga packningar. Och det är väldigt smutt att jobba med. Så vevbandsklämmorna, när man väl har börjat med det, kan man räkna med att det kommer man aldrig mer ha en vanlig avgasfläns skulle jag vilja påstå. Så, och då ska vi släppa den bak. Två skruvar. En skruv på ljuddämpare helt enkelt. Och det är många som säger att det inte går att köra stummonterade ljuddämpare. Jag säger egoist. Och många tusentals mil mer, det funkar skitbra. Resonansljud, ja, det är inte världens tystaste bil ändå. Så vill man ha det tyst ska man inte ha det. Vill man kunna bygga med stort sett nollspel på vissa ställen där jag har det behovet, så är det stummonterat avgassystem som gäller. Och jag har inga som helst problem med det. Resonansljud kommer oftast över att någonting inte sitter fast, inte för att det sitter fast. Så om ett avgassystem som ligger och dallrar och skallrar och slår emot det, då får man garanterat resonansljud. Och på det här sättet så säkert till och med att det verkligen sitter fast istället. Så smutt är det faktiskt att ta bort bägge bakre ljuddämparna. Det är inte många sekunder då. Nu står Johan och vinkar sig att det är mat. Han har varit på ASB efter hamburgare. Då går vi till Johan och käkar. Och då blir man ju bra sugen på provmonterarna här. Jag tror inte jag grejer av att sätta dit den här på plats. Jag får nog springa och hämta Johan som är här faktiskt idag. Men jag kan ju förkolla att vi i alla fall är med något snär i matchen. Och ska den nypas där. Och så ska den nypas där borta. Ja, gränsfall. Sen kan du få plåten att hålla emot med. Hålla emot lite bättre. Upp så. Och där. Så håller han hyggligt rätt i vinkel då. Och djupled. Det är många grejer. Och du är med på problemet. Sen går det att sätta en svetstång här. Det gör ju nog inte. Det kommer inte riktigt åt. Det ska vara där ute då. Kanske. Där kanske går att sätta faktiskt. Den ska upp lite här, men det kan vi lösa. Går det att få upp den där? Amerikansk passform. Det var lite lös. Tur det finns packen. Det var för långt fram. Eller för långt bak. Det går inte att få upp med den va?
Ja, men där är det rätt bra då. Det borde vara rätt. Den ska ju stukas lite där uppe, men det kan vi leva med. Lägg om den här då. Den har varit lite konstig. Och du kollar där uppe, så kollar jag här. Okej? Okay. Ja. Ah! Det fick jag bara för att jag drog åt tången. Oh. Den är där, den är märklig. Men liksom den hörnan hänger ner. Undrar om skärmen ska skjuvas. Vi provar att skjuva upp lite. Öppna lite på den här för den var inne. Där någonstans eller? Det är nog den precisionen. Man kommer inte upp mycket mer. Ja, precis. Den står där och där. Så då är det den där som är. Då får man knacka ner lite från min sida. Ja, men då så. Tackar för hjälpen. Ska jag borra lite. Apropå borra. En kompis som heter Gurra. Hans granne har ett bolag där de borrar som heter Borrbolaget. Och han ringde dit i ett privat ärende. Det var någonting om gatan eller häcken som skulle fixas. Och då svarar den finska frun på företagstelefonen och svarar: Porrbolaget! Det var lite kul. Men det... Så kan det gå. Men långt ifrån alltid berätt på första försöket. Det här stämmer ju bättre än vad det gör här. Konstigt här är att om jag tittar på falsen för listen där uppe, då ska jag bakstammen framåt. Om jag tittar här så ska den definitivt inte framåt. Tvärtom, den ska den bakåt. Och då blir man fundersam. Vilken linje är det som är rätt? Det vill man aldrig få veta, så vi får bestämma det själva helt enkelt. Jämför sida till sida så är det ju förhållandevis lika faktiskt. Jag ska flytta fram lite. Så, ja, några svordomar senare och lite hammarslag och våld, vilja, vaselin. Så har jag fått den här plåten att sitta ungefär där jag vill ha den. Det får du en duga i det här läget. Det är ingen originalrenovering. Så nu tänkte jag bara sätta fast den här med kanske tre punkter på varje sida med kopparkisel. Så får vi se. Jag måste liksom kunna jobba vidare och låta den här hänga där ner. Bakluckan stämmer hyfsat bra. Svårt att säga när man inte har någon gång igen och så vidare. Men bredden känns bra. Så ja, jag loppar dit när jag tänkte. Då är väl tanken att jag inte ska loppa dit den mer än att det är ganska lätt att ta bort den om det inte blir bra. Va? Jag ska bara sätta tre små. Första jag gjorde var att doppa. Alldeles fantastiskt. Ja, det har varit ingen skönhetsgrej där inte. Men det sitter. Fördelen med kopparkisen är att den smälter mycket tidigare, så man behöver inte värma alls så mycket för att få dit den. Då blir det såklart mindre risk att det går hål i den annars relativt tunna plåten här. Och det var väldigt tunn plåt. Kom lite för nära kanten där uppe och direkt så bara försvann metallen. Vi får se om det kan lyckas bättre här då.
Så, sitter han längst ner högst upp. Frågan om man ska sätta den där också. Ta bort svetstängerna som sitter bakom. Du glömmer dem. Det är ingen nytta där längre. Jag sätter nog en i hörnet där också. Då är det tre loppar på varje sida. Lämna en liten bit här. Låt den hänga på en centimeter så slipper man att den ramlar ner och börjar bryta ner på andra sidan. Som sagt, nu är det bara en grovkapning här. Samma sak här, lite mer finkapat. Så, då är den lös.